Jag bara filmar dig så här rakt upp och ner. Min Pac-Man-mugg då. Du jag, kan få visa. Jag vann i en fighting-turnering här på kontoret. Åh! Vem hade muggen från början? Var det någon som hade köpt den? Och så? Nej, jag var med och köpt den också. Och jag var med och anordnade turneringen. Fast jag kom inte etta, men det där är typ andra priset. Så förutom att du är ljuddesigner på Krater så har du en Pac-Man-mugg som du har vunnit på Fatshark. Han är så stolt. Hej Jonas. Hej. Hedlund här från Radio Gamer med Lisa! Våran ena vinnare i Krater-tävlingen. Som har gjort sina första lines nu här hos Fatshark. Hur känns det Lisa? Ja, jo det känns bra. Det är roligt. Det är ganska, jag har förstått att du är läkare normalt. Ja, det är jag. Hur annorlunda är det här på en skala mellan 1 och 1000 mot vad du gör till vardags? Ja, det är jättestor skillnad. Det är ingen som klagar på sina utslag här. Men du har gjort någonting åt det här hållet förut. För din make petar med film. Ja, precis. Så man blir tvingad till att göra uggleljud ibland. Uggleljud? Ja. Få höra uggleljud. Det måste spela in sen. Så när du springer på en uggla i Krater, då vet man förmodligen vem det är som har gjort den. Vi får se vad man går för sen. Det uggleprovet. Ja, det kommer bli mycket hårt. Oj. Men om hon klarar det, vinner hon en Pac-Man-mugg då? Jag ska fundera på det. Welcome to our fair town. It's a bit run down, but I think you'll like it here. Vi kan testa köra svenska också, bara för att testa. Lite svenska eller på svenska? Vi kan köra både svenska och engelska, det är bara blanda liksom. Goddag. Welcome into vår stad. Den är lite sliten, men vad fan.